Hej och välkommen till Wake! Tänk, det var ett helt år sedan vi var här sist. Pandemin är över, Polestar har massa nya modeller som ser likadana ut som den förra. Men grejen var så här, förra gången vi gjorde en provkörning så fick vi en lista med synpunkter på grejer som vi borde ta upp. Som vi inte gick igenom. Det var baksäte, det var värme i baksätet, det var barnstol, det var räckvidd, förbrukning, sådana saker. Jag har en hel lista här så jag tänkte vi ska gå igenom dem i den här provkörningen så att vi får allting rätt. Den här förresten, det är en long range single motor. Det sitter alltså en motor på framaxeln och ingen där bak och det är det stora batteriet. Den ska ha en räckvidd på drygt 50 mil. Under perfekta förhållanden. Men vi kör igång och kollar hur vi kan beta av listan. De är bra tunga, de här rackarna. Nu ska vi se här. Så, ska man inte tappa den heller. Så där, klicka i. Det är ju himla smidigt med Isofix. Så där, man drar in den så. Och sen ska man ner och ställa in. Så där. Ja, visst får man plats med en barnstol i baksätet. Nu ska vi bara kolla hur mycket komfortmån man har i framsätet. När man kör bakstolen så ska man alltid kolla så att det finns en liten glipa mellan själva barnstolen och stolen. För annars så blir det en sån här nötning och så får man fula märken på stolen. Men titta, här sitter man jättebra. Mer bakåt med en barnstol. Då är det dags att testa hur den funkar i framsätet. För det finns Isofix här framme också. Så ny manöver med tung barnstol. Man kan inte göra det här samtidigt. Man måste ner med den. Så man får utrymme. Man kan ju stänga av airbaggen här. Man behöver inte ta ut nyckeln utan man bara vrider på vredet här. Himla smidigt. Så, titta här. Hur långt ifrån kan man stå? Man vill inte ha den för nära rutan heller. Titta, det här funkar alldeles utmärkt. Då ska vi se om det finns någon komfortmån i baksätet då när man kör barnstol fram. Och titta! Det är gott om utrymme för knäna. Det är desto sämre här. Som vuxen så vill man kanske hellre sitta bak i en Volvo XC40. Det här funkar ju för lite mindre människor. Man ska vara under 1,80 för att sitta bekvämt på långresa här. Men det kommer till fler grejer som vi ska kolla här i baksätet. USB-portar. Två stycken USB-C-portar här. Det finns mugghållare. Yes, två stycken. Det finns även fack här i dörren för grejer. Skidlucka. Check. Och värme i baksätet. Ja, men då kommer det till i pluspaketet och det kostar 45 000 kronor extra. Då får man även trådlös laddning fram. Man får värmepump, för värmepump är inte standard på den här. Utan då kör man med en elektrisk värmare istället som såklart ökar förbrukningen. Men det har ju funkat. Den här bilen har inte värmepump utan den har bara Pilot Light-utrustningen. Och jag gjorde en liten långfärdstur till Borlänge och tillbaka igår. Och jag måste ju säga att räckvidden som angavs funkade perfekt. Nu var det i och för sig gynnsamma förhållanden. Det var så här 12-15 grader, sol. Och jag hade... Det gick jättebra. Och det gick fort. Och det var inte alls något problem med förbrukningen. Inte med laddningen på vägen hem heller. Jag laddade i och för sig inte max, laddade bara på en 100 kW-stolpe, men när jag kopplade in bilen hade jag kanske så här en 12-14% state of charge i batteriet och den smög direkt upp till 100 kW och bara låg där fram till att den kom upp i ungefär 60-65% state of charge. Då började den sjunka lite. Så laddningen funkade alldeles utmärkt och jag hade ju kunnat välja en laddare med högre kapacitet såklart, men det fanns inte i närheten. Så
Nu är det dags att kolla i bagaget om det får plats en barnvagn. Och det gör det. Men vi ska kolla i alla fall. Bagageluckan kan öppnas på fyra olika sätt. Knapp på instrumentpanelen, genom att sparka. Det där är så fjantigt, för det funkar liksom bara 50% av gångerna. Eller så trycker man där, eller så trycker man på nyckeln. Okej, vi har en sån här hårt bagagerumslucka. Titta, har du sett vad otymplig den är? Det betyder att troligtvis så får den inte plats här under. Men vi kollar ändå. Kan man lägga den här? Nej, funkar inte. Kan man vända på den? Går det? Nej, det går inte heller. Vi får helt enkelt bara göra oss av med den. Det här är schysst. Här finns en pinne som man kan hålla uppe golvet medan man håller på och rotar här nere under. Här finns gott om utrymme om man vill ha laddsladdar där. Men det vill man inte, för de vill man ha i frunken. Vi ska titta på den också. Där får du plats med både små laddsladdar och stora laddsladdar. Här finns lite krokar. Här finns ingen fjärrfällning för bagageutrymmet. Det måste man luta sig fram. Men titta, skidluckan! Yay! Det finns ett litet nät här, 12-voltsuttag. Ja, men kolla, det där är ett bra bagageutrymme. Vi måste testa en grej också. Vi måste ju testa om man får in ett olje... Okej, vi måste lyfta ut Cassius här först. Så! Nu ska vi se här. Okej, så här. Nej, det behöver man ett släp till. Kommer ni ihåg förra videon? Klicka här uppe så kommer ni se den. Har den här en dragkrok? Nej, den har ingen dragkrok. Frunken, den är inte stor, men den är så här nödvändigt stor. Lagom, titta. En tjock laddkabel och en tunn laddkabel. Och så kan man ha lite till. Nu ska vi kolla infotainment. Titta, bilen vill ha någon form av mjukvaruuppdatering. En och en halv, nej, så länge har vi inte tid att sitta här. Titta här. Det här är ett väldigt bra infotainmentsystem. Det är lätt att använda. Det är Google som har gjort det, så man kan prata med den. Här får man massa enkla inställningar. Men det är inte det vi ska kolla nu. Nu ska vi kolla om den kan hjälpa en att föreslå laddstopp. Låt säga att vi ska åka till Borlänge. Titta, Borlänge centrum. Perfekt. Lägg till laddstopp. Men det behöver vi göra, för vi har inte så mycket. Här står det då. Då kommer det upp förslag på laddstopp som man ska göra. Och då kan man kolla här. Då kan man välja vilka man vill att den ska söka sig till. Och man kan också välja vilken typ av 50 kW eller snabbare. Om man vill vara helt säker på sin sak så kan det vara nödvändigt att planera sin resa i förväg via A Better Route Planner, eller om man har något annat verktyg som man hellre vill använda. Det här, det funkar ju, det är smidigt, men om man vill ha total kontroll och ha koll på alla stolparna, eftersom det som är, det är lite begränsat här i vilken information man får. Det står inte här vilken typ av laddstation det är, hur många kilowatt den ger och så vidare. Så det betyder att antingen så har man järnkoll på vilka stolpar som finns, eller så får man använda ett annat verktyg för att hitta det. Men kartfunktionen är hur bra som helst. Det går att prata med den. Den går att se i många olika vinklar. Och sen är det ju så här också med elbilar. Det är väldigt beroende på väder, hur mycket den drar, vad det är för typ av omständigheter utanför. Temperatur, vad heter det, väglag och så vidare. Nu rullar den här bilen på lite större fälgar. Den har 20 tummare.
Och det gör ju att det bullrar lite mer i bilen. Mitt förslag är alltid att välja så små fälgar som möjligt. För att det ökar komforten. Men det gör ju kanske att bilen inte ser lika rolig ut. Här nere finns, eller ja, det finns ett fack för mobiltelefonen. Har man pilotpaket eller pluspaketet så får man trådlös laddning där. Och här bredvid så kan man också lägga en telefon. Här under finns det ju också två stycken USB-A-portar om man behöver ladda. Ja, men vet du vad? Nu är det dags att ut och köra lite. Grejen är så här att den drar faktiskt lika mycket släpmässigt. Den ska fixa 1500 kilo. Och oavsett om du har fyrhjulsdrift eller framhjulsdrift. Och det är ju bra. Men återigen, ska du dra 1500 kilo med en elbil så behöver du ett BE-kort. Eller ett utökat B-kort för att bilen väger för mycket. Så totalvikten, det funkar inte med ett vanligt B-kort. Sen vi körde Polestar sist så har det ju hänt en del. Nu finns det tre stycken att välja mellan. Det finns ju den här som är... nu ska vi se så att jag säger det rätt. Den är alltså long range single motor. Sen finns det standard range single motor. Och så finns det den som vi körde förra gången, den här svarta fina. Som är då... jag vet inte om det är standard range dual motor eller om det bara är dual motor. Skitsamma. Det är en motor fram och en motor bak och jättemånga hästkrafter. Och den går som en blixt. En oljad blixt. Den här går också som en oljad blixt. 0-100 sägs göra på 7,4 sekunder. Men det spelar mindre roll. Det viktiga är ju vad som händer när man trycker på pedalen och det händer väldigt mycket. Det som är så härligt med elbilar det är att farten ökar linjärt med hur mycket man trycker på gaspedalen så att man får en omedelbar respons. Under min långresa till Borlänge så gjorde jag väldigt många omkörningar och inte en enda gång under alla de 20-25 omkörningarna så kände jag att jag behövde en extra motor och över 400 hästar, utan de här 231 hästarna räcker gott och väl. Det är väl om man ska hålla på och busköra som man kan tycka att ja, men det drar lite väl mycket i framaxeln och man kan känna kraftreaktionerna i ratten så här. Men nej, det är verkligen ingenting som besvärar. Det som besvärar lite däremot, det är 20-tumshjulen. För jag vill att bilar ska rulla på så små fälgar som möjligt. Ju mindre fälgar, desto mer gummi. Ju mer gummi, desto skönare komfort. Det blir lite mycket vägbuller i hastigheter över 100 km i timmen. För att det ska vara roligt i en bil som kostar... minst en 500 000 spänn. Komforten är också fin, men jag tycker att den är lite onödigt hård för att vara riktigt bekväm. Om man jämför med tyska bilar som kan ha sportchassin, framförallt tänker jag på Audi och deras sportchassi och deras S-line-chassin. De har en tendens att leva upp i 90 km i timmen och över för att kunna hantera ojämnheter i vägbanan men samtidigt behålla en karossstabilitet i höga hastigheter. Den här bilen märker man har, den blir lite för hård i höga hastigheter. Den har ju väldigt bra karosskontroll. Nu är vi ute på en väldigt slät och fin väg. Men jag tycker samtidigt att det guppar och är lite onödigt hårt i chassit. Men sen andra sidan så har vi ju i Sverige inte hastighetsgränser som tillåter att man håller på och busar loss för mycket. Och den här är ju begränsad till 160 km i timmen också. En grej... Titta, vad händer där? Det är nämligen så att den har, när den har så här 360-kamera så vill den, enligt min erfarenhet, så vill den alltid gå in i 360-lägen när man ska backa.
Och när man ska backa, det hjälper ju inte mig någonting att se bilen i 360, utan jag vill ju ha det här. Men det som alltid har hänt då, det är att jag får manuellt ändra till att man får en faktisk backkamera. Visst, världsliga problem. Och det finns säkert någon inställning, någon mjukvara, bla bla, i någon undermeny här som man kan ställa in det. Dra ett skämt. Varför tvättade älgen sig i ån? För att när älgjakten börjar är det bäst att vara ren. Alltså, det är man ensam i bilen så är det ju jättebra att ha en kompis. Eller som det här. Säg något snällt. Du är värdefullare än guld. Och finare också. Tack. Tack så mycket. Vet ni vad? Det var allt för oss. Ta hand om er där ute. Vi ses snart igen i en video nära dig. Ciao. Det är en sån här bil man ska ha om man ska få plats med grejer. En Honda Element. Tre oljefat. Och kamerautrustning. Du kan ju höra av dig till fotografen och se om ni får köpa den. Hej då!